En kvalrysare. Himmel eller helvete. Ödeskvalets vinnare blev till slut Roger Gustafsson. Man är bara trött nästan och lycklig. Det är mycket, många känslor klart. Ja, det är fantastiskt. De har hängt med oss. De har varit förbannade, men de har ändå hängt med oss hela vägen. Kvalhjälten Jonas Henriksson 1-0 efter missförstånd i Frölunda försvar. Och anspänningen började släppa. Roger Gustafsson vågade nu tro på fortsatt allsvensk spel. Jonas Henriksson gjorde 2-0 och saken var klar. Det är mest lättnad, glädje att vi klarar av att hålla oss kvar i allsvenskan. Det är klart att så som säsongen såg ut så var det bara ett mål kvar. Det var att försöka klara oss kvar och var skönt att vi gjorde det. Det känns nästan som att man har vunnit SM-guld. Det är helt otroligt, men det har varit så tungt nu så det, ja, nu finns det inte ord. Vad härligt det är nu. Ja, det har varit en förjävlig höst för att säga, men nu är det bra igen. Känslorna när äntligen den här kvalfyllda hösten är över. Ja, det är helt underbart, helt underbart. Fansen har varit fantastisk också. Helt underbart. När Jonas gör första målet, dina känslor då? Ja, det är skönt att vi gör det. Det är en viss press som lättar då. Nu är det trötthet och lycka bara. Total avspänning, total avslappnad. Det gäller att jobba vidare och gå vidare. Ja, vi är redan vidare egentligen för att allt vi håller på med nu kan vi få chans att starta om med det från allsvensk platå. Det är jävla skillnad. Kommer ni att ha möjlighet att njuta lite av det här ändå? Eller? Jo, det kommer de njuta av killarna hela vintern, för att vi har pratat om det, att greja om detta va, så har man med sig hela livet. För det har varit jävla press för killarna också som har jobbat hel säsong nästan i alla fall. Ja, 4-5 månader, alltså med en oerhörd press på sig, så grejat i slutändan. Det har man med sig sen som spelare och människa hela livet. Kan du njuta? Ja, jag kommer njuta jättemycket efterhand här. Under ett par månader tror jag. Men det är hårt arbete också inför nästa säsong, men det är mycket, mycket njuta också. Kommer du att sova gott i natt, tror du? Ja, det tror jag. Det finns nog förutsättningar för det, ja. Det tror jag. Några timmar efter kvalsegern lovade ledande IFK-are att klubben aldrig ska hamna i en liknande situation. Och frågan alla ställer sig är förstås på vilket sätt det löftet ska infrias. Kamratgårdens berömda guldputt har nu blivit kvalputt. Den här kvalputten, först och främst den sista kvalputt vi ska ha. Sådana här puttar ska vi inte ha. För det är för jobbigt. En nytändning som kommer att kräva förändringar. Ja, alltså, det där med utrensningar är ju inte enkelt. Ser man i politiken så behåller man ju tränaren och kastar ut laget. Riktigt så kanske inte vi ska hantera det. Jag tror att man måste förnya men göra det med kontinuitet. Roger Gustafsson har under hösten dubbeljobbat. Han klarade kontraktet, men får han behålla jobbet? Det är ju en av de frågorna vi ska titta på. Hur ska fotbollsledningen, och då menar jag alltså både fotbollsansvarig, första tränare, andra tränare, utruppsansvarig. Det är en helhet som man ska bygga. Vem kommer att träna IFK Göteborg nästa säsong? Jag har ingen aning faktiskt. Alltså jag skiter i det just nu, för nu var det att hänga kvar. Sen får vi ta eller nästa års frågor nästa vecka. Så just nu på längre håll. En djup suck av lättnad ikväll på Kamratgården. Frågorna är fortfarande många. Och svaren, de får vi vänta på. Men nu har vi fått en kunskap som vi ska ta hand om. Vad händer och hur vrider man tillbaka när det går fel? Hur ändrar man det? Tror jag vi kan lära en hel del av. Kan du garantera supporterna att ni inte kommer att hamna i den här situationen nästa år? Jag kan säga att detta är sista kvalpytten. Här har vi tävlingsidrotten i ett nötskal. Himmel